I Svenska Medium kommer vi att träffa människor som har förlorat någon närstående under olika omständigheter. Båda två fick cancer. Hans hjärta hade stannat. Hon tog livet av sig för 7 år sedan. En dag kom han inte hem från jobbet. Deras högsta önskan är att få kontakt med dem igen. För att få de svar de kanske inte har fått. Eller för att helt enkelt få veta hur de mår idag. Vi hoppas att det finns någonting mer än att bara är slut efter det. Dessa svar hoppas de få genom att möta någon av våra 4 medier som inte träffat eller vet någonting om de sökande. Han tycker det är för lugnt på andra sidan. Det är bra det. Åh, vad han önskar att han kunde omfamna dig nu mer. Vi kommer att få uppleva berörande historier där samtalen är i fokus. Åh, känns det okej? Okay? Är det okej? Okay? Han är nöjd med sitt utseende. Han vill ge en kram. Och han gör det. I det här avsnittet träffar mediumet Benny Shama, som vill få kontakt med sin före detta man, stridspiloten Stefan. Men han är så ledsen att han inte fick säga ja. Och Sara får hjälp av Johan för att få kontakt med sina bortgångna släktingar. Det känns som det är allvar. Det känns som att jag mår ganska dåligt. Det är han som är här, så då vill han väl visa någon symbol. Välkomna till Svenska Medium. Benny Rosenqvist är 55 år gammal och bor i Limhamn utanför Malmö. Han har arbetat som medium i 40 år. Att jag började var egentligen en tillfällighet att ett par kompisar bad mig se om deras framtid när jag var 15 år. Och sen kom deras mamma, så kom deras väninnor, så kom deras bekanta. Och så blev djungeltelegrafen, så började det egentligen. Egentligen var det ingen kallelse, jag var med om en nära dödenupplevelse när jag var 7 år. Så jag mötte det fantastiska ljuset, kom över på andra sidan. Och när jag kom tillbaks, var det konstigt som mamma sa. Jag började se saker och började prata med andarna. Men när jag var 12 år, då ville jag inte vara annorlunda. Då stängde jag av min förmåga i 3 år. Utom när jag skulle ha prov i skolan, för då googlade jag så jag kunde få svar på proven via andevärlden. För att få kontakt med andra sidan kommer jag jobba med kort och med att jag tar folk i handen. Så via handen så får jag energi från min klient och så öppnar det alla sinnena så jag kommunicerar med andevärlden så de får träffa släktingar och vänner som jag har lämnat jordelivet. Det mest fantastiska som medium, det är när man får förändra en människas liv. När man möter en människa som har haft en sorg i många år och får dem att lämna sorgen och kunna se ljuset i livet igen. Hej, Benny heter jag. Hej, Shama. Varsågod, sitt. Tack. Välkommen hit. Tackar. Jag heter Shama, jag är 50 år gammal och jag vill gärna ha kontakt med min fästman som dog för 26 år sedan. Gruppera med vänster hand. Man ska ta med hjärtat. Sen tar du ut lika många kort som du har bokstäver i ditt förnamn med vänster. Någonstans så vill jag veta att han är okej. Okay. Så dels undrar jag undrar om han visste att det skulle hända. När det hände så undrar jag, var han rädd liksom? Hamnade han i panik eller var det på något sätt okej? Okay? Och så undrar jag väldigt mycket nu, hur är det där? Hänger han med min pappa? Har de liksom ett liv ihop? Och sen vill jag ju också att han ska veta att vi har det bra nu. Ja, jag är väldigt nyfiken, kanske lite rädd faktiskt. Har du haft lite problem med din rygg? Ja. För det är enorm smärta och det var längst ländryggen. Och det var nästan som man kunde säga en triangel. Sen kände jag nacken. Ja, det är här extremt mycket. Ja, för det kände jag. Du är ju verkligen en känslomänniska. Mm. Du är alltid på gång. Det är lite rörigt, nästan lite kaotiskt runt omkring dig. Jag ser en brytning också. En separation som har varit. Som var nödvändig för att du ska kunna gå vidare. Mm. Det känns som... Du har frigjort dig från en relation där det fanns kontroll på något sätt. Och någon form av viss manipulation. Lite psykisk form av misshandel på ett sätt. Där du någonstans frigjorde dig ganska dramatiskt från den här personen. Det känns som du, det blir inget riktigt avslut utan det känns som du var tvungen till att bara gå. Mm. För du har inte överlevt
om du har levt kvar i den relationen. Det känns som, utåt sett så verkar det som alla människor tror att han är den mest fantastiska personen man kan träffa. Men han förminskade dig på något sätt. Det känns som han har en oempatisk sida. Men han är väldigt charmerande. Att träffa Benny kändes först lite skumt. Även fast jag tror på saker så har jag en viss skeptisk attityd. Så. Men sen när han började prata om vissa detaljer som jag absolut inte hade tänkt, så kände jag, vad fan, han vet ju saker. Det känns som du bröt ditt liv och som du har blivit en annan typ av kvinna. Det han berättade som jag kände, det är ju min senaste relation. Där den här mannen var väldigt manipulativ men fantastisk utåt. Och att jag bara gick, för annars hade den tagit livet av mig. Det var precis så det var. Nej, men det var nästan läskigt att okej, han vet vem jag är. Han har läst mina dagböcker typ, så kändes det. För det var verkligen så, på ytan visste ingen hur saker och ting var tills jag gick. Och det inte det blev för mycket. Johan Paulsen är 38 år gammal och bor i Stockholm. Han har arbetat som medium i 10 år. Jag tror aldrig att jag valde att bli medium. Det var någonting som bara blev. Jag tror att det grundade sig i en händelse när jag var barn. Hon förlorade min mamma när jag var 9 år. Och den händelsen väckte naturligtvis många såna här typer av frågor om livet efter döden och sådana saker. Och sen var det någonting som följde med mig som en tanke eller som ett intresse. Och till slut så valde jag att se på det lite mer allvarligt. Jag vet inte vad man kan kalla det. Ett kall eller något som var där. Men det är så det känns. Att få kontakt med andra sidan är lite svårt att förklara. Det är både lättare och svårare än man tror. Om man gör någonting väldigt ofta så blir man van att känna igen det. Och det är så jag kan förklara. Jag brukar beskriva det som att det känns som att det finns en till person i rummet. Och så pratar jag om den personen. Johans första möte kommer att vara med Sara. Hej, Johan. Sara. Hej, Sara. Välkommen hit. Tack. Vad kul. Mm. Ja, jag skulle vilja söka kontakt med min pappa. Jag skulle vilja höra att han mår bra. Att han ändå är så här glad och att han ser oss, han ser mina barn och vem han är med. Om han är själv eller om han har träffat någon annan som är där med honom som han verkligen trivs med. Någon annan från familjen. Min pappa är där och min mormor och min morfar och min farmor. Så att jag har ett gäng där som man vill få lite bekräftelse ifrån. Så att jag hoppas att någon kanske vill komma och ta kontakt med mig. Det kan man inte veta säkert heller. Så får vi se. När de kommer igenom, ibland är de väldigt snabba och väldigt tydliga. Mm. Ibland så tar det tag och ibland så kommer de inte igenom alls. Mm. Så jag ska göra mitt bästa, få så bra kontakt som möjligt. Mm. Okej. Okay. Jag hoppas att jag kommer in på rätt sida av familjen här. Det känns som att jag kommer in på mammas sida av familjen. Mm. Jag känner som att det här är hos en kvinna. Det som blir väldigt påtagligt är att det här är en väldigt kontrast till hur jag är egentligen. Det är en kvinna som har ganska bra koll, som är ganska stark i sitt sätt att vara. Men jag känner här borta så blir jag väldigt dålig. Okay. För mig känns det som det är på mammas sida och det känns inte så långt bort. För mig borde det vara mamma eller mormor som är där på andra sidan. Förstår du att det är mormor? Okej. Förstår du mormor när jag säger att kunna vara lite rakt fram? Mm. Lite skinn på näsan och lite så. Mm, mm, mm. Härlig som person? Ja, väldigt härlig. Ja. Okej. Jag vet inte vad det är. Hon visar mig ungefär som när man kämpar för någonting eller när man fightas för någonting, förstår jag menar. Mm. Och det känns också som att det här är någon typ av värdering, förstår jag menar. Mm. Om någon säger fel sak så kan du gå igång på det, förstår jag menar. Ja. Så visar mig någonting som ser ut som en flytt runt dig där. Mm. Har du nyligen flyttat? Ja, det var sen typ. Okej. Nu tycker hon att jag är trög i huvudet. Har du flyttat ihop? Mm. Där har du. Min mormor lämnade livet för en månad sedan och vi har ingen aning om varför riktigt. Hon gick bort jättehastigt, det bara gick så var hon borta. Okay. Hon ramlade ihop en natt och kom inte riktigt upp. Så fick hon åka in till sjukhuset. Sen så vid 4:15 på kvällen så gick hon bort. Alltså somnade hon bara in Okej, ska vi se. Ja. Okej. Hur
känner en precis som en tunghet. Precis som det har varit en tung period. Han sa ju också på något sätt. Det är en man som jag ser. Men det känns släkt. Och det är mycket nära släkting. Mm. Har du pappa på andra sidan? Jag har pappa där, ja. Mm. Jag känner precis som det är pappa som kom. Mm. Jag tror kaoset som jag kände kan ha med honom att göra. Det känns också som att han var medveten om att han skulle lämna jordelivet. Men det går väldigt fort när han väl lämnar jordelivet. Men jag ser en lång sjukdomsperiod. Han måste ha varit sjuk i flera år. Pappa var sjuk i 3 år. Mm, nej, han var sjuk länge. Ah, ja. För han har en trötthet som har funnits där i flera år. Min pappa fick cancer när jag var 15, dog när jag var 18. Gud, jag bara säger, jag är otroligt emotionell. Där kan jag känna en enorm så här saknad, att jag vet inte vem han var. Jag liksom hade aldrig någon riktig relation med honom. Jag fick aldrig en vuxen relation med min pappa. Du förstod honom. Ni läste varandra. Det känns som ni är samma på något sätt. Det känns som det inre känslan är en kopieringsmaskin. Nästan så att ni är känslomässigt är ett. Och det är ni fortfarande. Han känns som han är med i dig. Hela tiden fortfarande. Mm. Det här med pappa och likheten mellan mig och pappa och att jag var honom nära. Det kan jag ju känna att jag var. Fast vi fick aldrig leva det livet liksom. Så. Jag ser en resa i jättenära tiden. Inte en resa, så många resor. Det känns precis som att det reser hela tiden. Det känns alltså, jag ser det resa. Alltså. Det här med resorna. Det är få jag känner som reser så mycket som jag gör. För jag har en dotter på Aruba, jag har en son i Los Angeles och en dotter i Berlin. Så att jag är kanske 5-6 gånger om året där. Så jag reser ju skitmycket. Kopiera med vänster. Hos vårat medium Johan sitter Sara som söker kontakt med sin pappa som gick bort för 4 år sedan. Får in som att jag har en man till någonstans som saknas och jag får in en helt annan känsla. Jag får in en mycket, mycket mjukare känsla och det känns som det är här på andra sidan av familjen. Mm. Det första som jag får direkt är någonting runt huvudet. Mm. Här. Huvudet kan vara lite olika saker men det här känns, vad ska man säga, det känns som det är allvar. Så. Det känns som att jag mår ganska dåligt runt det här. Så, vad heter din pappa för någon? Håkan. Okay. Okay. Förstår du att din far blir sjuk innan han går över? Mm. Okej. Okay. Åh, min relation till pappa var jättenära. Pappas lycka är, verkligen. Han fick en hjärntumör och gick bort för 4 år sedan. Men det känns som att jag har olika ställen i kroppen. Det händer lite allt möjligt. Jag får både ont i huvudet, jag får ont här. Så då är det också så här, men det är verkligen pappa han får kontakt med. Min saknad är jättestor. Jag skulle jättegärna bara vilja ha honom och bara krama om honom och allt. Bara berätta hur mycket man älskar honom, för det gör man ju inte när man liksom lever så här. Så som han känns, det känns väldigt positivt. Mm. Och det känns som att det finns någonting lite driv och lite skojigt eller så. Men någonting som nästan känns lite rastlöst, som när man vill att något ska hända. Förstår du? Ungefär som att jag vill pula på semestern. Förstår du? Jag vill ha någonting att göra. Så känns han när han kommer igenom. Och det känns lite bubbligt så. Men så som han visar sig med sin kurva så ser jag att innan han går vidare så är det inte samma. Nej. Inte samma energi. Det är mycket, mycket lägre. Jag känner att han kände mer än vad han sa. Han var mån om att inte blåsa upp det, förstår man det? Han tänkte mer på er än på sig själv. För jag hör honom säga ungefär som att det är helt okej. Okay. Och jag ser också när man vet vart det är på väg. Jag känner att det här kommer inte att gå tillbaka, förstår man det? Det känns som att han vet det med en punkt där, men att han också håller det lite för sig själv. Okay. Okay. Han höll ju väldigt mycket inom sig. Det märkte man ju att han ville ju inte berätta för oss hur han mådde. Och det är det man ångrar, att man liksom inte frågar bara, men hur mår du pappa? Utan man tog det som att han mådde bra ändå, men kämpade nog fruktansvärt säkert. En väldigt vanlig fråga är hur det är nu. Och jag känner din pappa som, jag brukar säga att de kommer som en ung, stark version av sig själva. Det är ungefär så det känns. Mm. Det känns väldigt fartigt, det känns som att det är mycket energi. Och det känns som att han finns med, förstår man det? Mm. Det kommer också en väldigt stolt känsla, som att han är väldigt stolt över dig. Okej.
Det här borde vara någonting specifikt. Förstår du någonting specifikt med ett mjukisdjur eller något sånt? Mm. Kan du förstå det? Kopplat till din far? Okej. Okay. Och för mig blir det ungefär som att, det låter speciellt, men som en del av honom är där, förstår du vad jag menar? Mm. Eller som där, som att jag är där. Mm. Jag har hans docka hemma. Har du det? Ja. Där, snyggt. Det var helt fantastiskt den med dockan. Alltså den har jag inte ens tänkt på. Eller jag vet ju att det är pappas docka. Så det var jättetufft att den kom upp på tal. Nej, han vill väl säga att det är han. Alltså det är han som är här. Så då vill han väl visa någon symbol. Det känns jättebra att pappa med sig genom dockan. Det ser ut som ett projekt. Som att bygga någonting eller någonting. Men som någonting som inte blir klart. Mm. Som där. Avslutade han inte sitt projekt? Var bara... Ja, nej. Huset är inte klart. Det är inte klart, okej. Okay. Känslan blir... Nej, det är så svårt att förklara. En lättnad över att veta att det var pappa som kom och visade att det var han. Sorg. För att man vill liksom att han ska vara på den här sidan. Och inte ha det ont i huvudet. Men skönt ändå att han inte hade det då nu då, på andra sidan. Den var mycket mer sprallig då. Jag förklarade känslan av din far. Mm. Det här som känns väldigt kärleksfullt. Mm. Så känner jag överallt. Mm. Oavsett vilken sida jag är så sen känner jag samma känsla. Mm. Ganska vanligt att det inte är så. Ganska vanligt att det är ganska splittrat. Mm. Här känns det ganska, ganska bra. Jag är mycket nöjd med kontakten jag fick från min pappa och min mormor. Det jag tar med mig här från är glädje. Det känns som stor kärlek liksom, från andra sidan. Tusen tack för att du kom hit. Jag hoppas det känns bra. Ja, det gör det. Tack för idag. Och känslan av att veta att de finns där med mig hela tiden. Med små tecken och allt. Hos Benny väntar Shama fortfarande på att få kontakt med sin man som gick bort för 26 år sedan. Anledningen till att jag är här egentligen, den har vi inte berört. Nej, men det får du gärna fråga. För jag förlorade en man när jag var 26. Mm. Som jag inte har vågat egentligen titta åt det hållet förrän i vår. Mm, men vad heter den här mannen? Han heter Stefan. Stefan. Jag känner en sån glädje. Sån energi, positiv energi. Det känns bara sprudlande. Det känns som hela han är som champagne. Det var hans livskärlek. Han älskade det. Sen kommer det tårar från honom. Jag ser ingen sjukdom, men det känns liksom som han bara försvinner. Och inget riktigt avsked. Det känns inte som ni får säga ja. Men jag får på något sätt inte luft i heller. Jag får inte luft. Jag kan inte andas. Jag får nästan panikkänsla, för jag kan inte andas. För jag får inte luft, alltså. För jag känner liksom... För jag känner liksom att jag kvävs. Vad är det som händer när han... Varför kan jag inte andas? Han omkommer i flygolycka i havet. Ja, jag får liksom den här konstiga känslan av att... Ångesten som jag pratar om, jag känner liksom... Det är ju... Jag var 26. Vi hade två små barn. Och en dag kom han inte hem från jobbet. Han var stridsflygare. Allt gick jättefort. Men han är så ledsen att han inte fick säga ja. Det var en övning. De var ute och havet var spegelblankt, solen sken. Och då är det ett sånt liksom moment där man ska vara försiktig. Man ska inte flyga för lågt, helt enkelt. Och de som såg honom såg att han flög rakt ner så, och bara skar igenom ytan. Han har vi jättebra på andra sidan. Nej, men det är jobbigt. Än idag, så här sent liksom. När han inte kunde andas. Det är någonting som jag har... Förlåt. Att han kände av det. Det känns jobbigt, det tycker jag. Men så sa han att han har det väldigt, väldigt bra där han är. Och det tänker jag, så är det ju. Han är så ivrig att prata. Det känns liksom, jag får inte tyst på honom. Utan han pratar hela tiden. Han beskriver sig själv. Och det känns som han är snabb i huvudet. Det går fort. Det känns som att han är aktiv. Det känns som en utåtlevande personlighet. Han gör mycket. Han lever mycket. Lever väldigt intensivt. Det känns lite grann som en liten rastlöshet. Du skulle se om det är liksom...
Han var ju som person. Han kunde djuphavsdyka, bestiga berg och drakflyga på en och samma månad. Liksom. Förstår ni? Men en enorm trygghet, en enorm lycka, en enorm kärlek. Jag ser en snygghet i honom också, för det känns liksom som en atletisk personlighet. Jag känner snygg bröstkorg, jag känner liksom snygga lårmuskler. Jag känner liksom... Han är nöjd med sitt utseende. Förstår du? Ja, jag känner honom. Ja, så han säger. Han beskriver sig. Jag ser inte honom. Jag behöver honom. Jag känner ett hår som känns mycket. Det känns mycket hår. Och det känns som det lever sitt eget liv. När han beskrev honom rent utseendemässigt, energimässigt, med håret. Det kändes väldigt sant. För hans hår var ju ett ständigt återkommande ämne, liksom. Hur hanterar hans hår? Och han var skitsnygg. Och han var väldigt nöjd med att vara skitsnygg. Och vänta, jag skrattar nu så med håret. Ja. Alltså, för om han inte gjorde något med håret så var det så här krulligt lockigt. Så det var ja, för det stod. Det stod. Alltså, så att hår som bara stod rätt upp. Det var så roligt. Det var så mycket hår. Nu lämnar han. Men inte dig, säger han. Han tänker aldrig släppa dig. Vilken underbar människa detta är. Vilket häftig energi att komma in i. Nu lugnar jag ner mig, men det var liksom en... Inte jag energimässigt, och den känns så mycket mer... För det är så bra, det var så mycket kraft, och det är så mycket dynamik och händelser och livsglädje. För det känns, jag känner mig så lycklig. Det känns mig så glad. Tack så mycket. Tack snälla. Tack snälla själv. För att jag fick göra detta för dig. Tack. Jag är jättenöjd med mitt möte med Benny. Jag ska få en kram. Det är mycket känslor. Man är skitledsen och sen blir man jätteglad och sen är det bara helt surrealistiskt. Så det tycker jag är jätte... Nej, men jag är jättenöjd, verkligen. Tack. Det som jag tycker var väldigt roligt, det var att han sa att jag har det väldigt bra nu. Och att mitt liv har ett skifte. Framtiden är ljus. Och det känns ju skitkul.